bloggare får i uppdrag att skriva matdagbok i en vecka. Sen får de träffa Viktväktarnas kostexpert för en grundlig utvärdering. I det här avsnittet träffar vi småbarnsmamman Jessica Lagergren. Jessica är 30 år gammal och driver en blogg där hon skriver om sitt liv med sambon Andreas och dottern Elsa. Till vardags tycker hon om att hänga med sin tvillingssyster Angelica som tillsammans med Jessica driver den populära humorpodden Tvillingpodden. Vill du se hela filmen? Gå in på viktväktarna.se.